Vi är ute på Skype-robot. Rådhustorget i Falkenberg. Nej, det är Kalle. Vi ska äta något. Vi ska ta något att äta, se vad det blir faktiskt. Ingången. Trevligt. Kalle med Helge. Falkenberg arrangerar detta. Bra gjort Falkenberg. Men nu ska vi ta något att äta. Vi ska först gå runt och kolla lite. Kolla här, allt som finns. English? Yeah, I'm speaking English. Okay. What is this? Roquefort cheese. Ah, okay. With no sauce. This look nice. This look delicious too. Ska du också äta langos? Jag vet inte. På lång tid. Mycket nice matkultur i Falkenberg. Ska man äta en langos? Aldrig ätit en langos. Nej. Nej. Ingen langos för mig. Jag är sugen på burgare alltså. Nej men tjena! Nej, tjena, jag hittar ingenting att äta. Nej men jag ska köpa. Nej. Det finns massa gott. Vad ska man äta alltså? Det är svårt. Det är kö överallt. Oj. I can taste. Thank you. Welcome. Det är amerikanskt. One chill dog, please. One of these. Martin, vad ska du äta? Jag vet inte. Steak med kött där, tror jag. Okej, jag skön bagge. Naja. Kanske är tråkigt att äta en baguette med kött på, men det var minst kö här faktiskt. Så det blir det. Wow! Där har vi den. Garlic och barbecue sauce. Barbecue, please. And some garlic too. This is American style. The sausage is from Gotland. Yeah. Pork sausage with American recipe. And chili con carne. Wow! Yeah! I take the same. Looks good. Martin, ha det bra! And my friend, have a nice day! You too, man! Bye, boy! Hej! Läget? Men roligt! Nej, ja. Skulle vi det? Ja. Är det glass eller är det... Vi får då kommunicera bättre. Lunch, dags! Massakrerade Martin Isaksson. Okej, provsmak. Det kändes som att det hade varit någon enjord. Bröd, barbecuesås, bönor och mycket annat gott. Fett gott, amerikansk rätt. Där, ja, man lämnat mätt och belåten. Ska vi hallå, ja. Va? Vad spelar ni i Pokémon? Nej, vad får du tro det? Aldrig livet. Skicka sms. Ja, jag måste skicka avsmicka sms. Jaha, ja, skicka på. Också gratis internet. Är det, ja, just det. Stadshuset har gratis internet när ni ska skicka sms. Stadshuset, där. Vet du hur många sms jag fångar där borta innan, eller? Hur många? 10. Oj! Eller? Om ni vill sätta ner, jag ska ta upp min drönare, typ tänkte jag. Ja, vi sitter där. Vi sitter där. Borta och...